Hej! Douglas Badrum. Douglas Badrum. Go. Uh-oh. What's Follow that? The pumpkins. Åh, är det sånt? Fanns det något mer där uppe förresten? Jag har en röd knapp. Och en creeper där uppe, ser du? Ja. Som åker tåg. Nej, vad fan? Ja, jättemånga creeper som åker tåg. Det brinner här borta. Ska det vara så? Ska det vara så, va? Ja, det brukar väl ta en hand på alla själv. Vad får man av den här knappen? Nej. Okej, och sen då? Sen upp. Hur gick det där? Vad hoppade du? Ja, jag sprithoppar. Ja. Ja, du hoppar inte jämfota. Nej, nu glömde jag hoppa. Okej. Okay. Det här kan bli... Vad är det vi försöker? Sprinta fram till nästa avsats här. Jag ser diamanten. Oops. Va? YOLO! Var ska vi ner? Inte här. Eller, ja, kanske. Pumparna flötar här. Ah, just det. Vad hamnar du? Jag tog sett span. Det där var helt värdelöst. Det där var helt fel. Hejdå! Hejdå! Nu ska vi ju upp på hans säng. Fenix. Nej. Åh, fy fan. Ja, jag ser den blå. Trillar den nu? Här är ju pumpor. Ja, jag trillar nu. Det var ju himla tråkigt. Det var himla tråkigt. Okej, här är en creeper spawner. Han är det. Där är flera ner. Ser du en svart knapp någonstans?
Jag tycker mig se den blå knappen i alla fall. Diamanten är ju på... På kistan, alltså. Ja, där är en blå knapp. Ja, här är en svart knapp. Oops. Detta är ju plätt som är lätt. Det var en svart med. Ja. Ja, då kommer jag ner. Men hoppa ditt ägg! Nu kommer jag att överleva. Så. Den är fixad. Gud. Vad var knappen? Till höger om den stora dörren. Hörnet på... Vad fan ska man säga? På Draculas garderob. Ah, där. Ja, jag ser den. Jag ser den. Oh, har du några? Jag är uppe på sängen och väntar på att få lite mer liv. Så jag kan hoppa ner. Dracula lever i en sån stor kista. Hur stor kuk har han då? Ja. Den ligger ju ändå i samma kista, så den kan inte vara omänskligt stor. Tänk om Dracula är lika stor som du och jag. Om han får en erektion och hela hans penis fylls med blod. Mm. Vad liksom... Hur hanterar han det? Jag tänker om han läser det som där i mig. Mm. Men kistan är inte byggt direkt till honom utan mer till hans. Tänk om. Tänk om. Okej. Okay. Nice. Jag ser. Step by step. Find the glowing spheres. Ja. Ser du någonting flyga runt där? Ja, båtar. Sätta i en båt. Jag sitter i en båt. Hur hoppar man? Okej, okay, så här hoppar man ur en båt. Hur gick det? Jag överlevde. Det här är en pumpa jag följer runt. skit också. Poop. Varför får jag en massa stövlar? Det är ju fällfarligt. Jag ser den svarta knappen i alla fall. Du måste just vara där någonstans. Vänta, pumporna slut här eller vad fan hände? Nej, det var det. Nej.
där bara. Har du fortfarande din rustning kvar? Nej, bara skärmar. Som jag fick nöja nu nyss. Mm. Vill du equipa inte du då? Jo. Ja. Jag tyckte det såg ut som att du hade en full rustning på dig. Ja. Jag tyckte jag såg en svart knapp på detta hållet innan. Alltså under den gula lysande glowstone. Blocket. Typ här någonstans. Mm. Här är den ljusblå i alla fall. Ja, där. Jaha. Mm. Kan man inte hoppa när man har skorna på sig eller vad fan är grejen? Mm, det kan man göra. Varför kan jag inte hoppa? Okej. Okay. Detta hjälpte inte för 5 år. Ja, där såg jag. Mm. Jag såg kistan. Ja, ah, okej, okay, jag såg den. Men varför hoppar jag inte? Oops. Varför får jag inte super jump och skit och grejer? Jo, där kom det. Och så dog han och landade på det. Mm, ja. Vad fan gör de här för? Vad fan? Åh, oh, gött. Fick inte göra det bara för det. Oj, jag klarade det. Landar man precis på kistan så klarar jag mig. Mm. Jag tänkte jag skulle försöka högerklicka in mig i båten. Mm. Sen hade vi röd knapp här, va? Ja, blå med det. Mm. Nice. Det är nice med bajs. Ja. Mein Kraft is huge. Så. Okay. Mjölk, gött. Narrowing machine. What? Okej, här plötsligt blev vi pyttesmå. Ja, du hittar kistan, säger jag. Ja, det är kistan. Det är en kista bredvid huset. Nej. Är du visst? Det hittar inte jag, nej. Jag är pytteliten. Jag krympte. Mm. Ja, det gjorde jag också.
Ska man ut här igen då? Ja, upp taket. Hur kom du upp där? Ut och ute. Hur kom du ut? Gick jag ut genom dörren? Nej, det är fönstret. Såklart. Varför tänkte jag inte på det? Kan du öppna dörren åt mig? Nej, det kan jag inte. Pumpa. En hoppar i dag. Där är en pumpa. Sätt span. Jag satt span här. Du borde också spana här va? Nej. Nej. Vilket fönster var du hoppade ut för? Upp till höger. Jag misstänkte det också. Så upp på tavlan och så gick du från tavlan. Tavla? Nej. Jag hoppade upp på dispensern. Klarar man det där nerifrån? Ja. Eller så tar jag med repstegen som är här. Detta är sån kommer till att kosta mig 50 livbana. Ja, jag känner faktiskt samma sak här. Blocket. Så bara bromsar jag in. Jasså. Jag har problem kvar förbi block nummer 3. Ja, det är ju det blocket som man bromsas in på. Ja. Okej. Diamanter fick du? Nej. Ja, han blir upp. Jag har ingen diamant. Jag hittade kistan, men den var tom, så jag tror du hade tagit den. Ja. Nej, då går jag in igen. Här. Nej, jag ser inte den. Ja, jag ser inte den. Nej, då vet du fan vad den är. Jag gick rätt in i huset. Drängs från början. Den är ju förmodligen någonstans där vi är pyttesmå. Lärling var. Jag såg ingen på pistolen. Nej, inte jag heller. TNT. Ingenting. En sten. Inte någon av dem. Inte när i lavan. Upp på kistan. Nope.
Inget bakom kistan heller, nej. Mm. Där, jag sen, är det inte här i fönstret? När det var en pumpa. Jag gick ut genom det fönstret innan. Under sängen. Ingenting. Inget i notblocket heller. Inget på bokhyllan. Detta fönstret då? Nej. Ja. Oh. Ja, jag går bort till där den kistan är då. Diamantkistan utomhus. Mm. Japp. Ja, jag har diamant här då. Yes. Ooh. Ouch. Hur kom du upp innan? Via stegen? Ja, den stora stegen har en liten stege i vår storlek på sig. Ja. Ja, shit, det var det. Cool, Jag ska gå svårt att hoppa upp. Känner jag. Då är det bara med. Ja, då är vi här igen. Ja, det är jag. Jag glömde sätta spawnpointen. Son of a diddly. 60 med djup. Varför händer inget när jag trycker på knappen? Vilken knapp? Sätt spawn point-knappen. Den man står på. Ja. Vines? Vad fan finns det vines? Va? Ja. Superhacks, Nova, motherfucker. Finns fler vines här. Kan du gå ut och bara ta den röda knappen annars? Nej, jag vill bara trycka på den blåa här efter dig. Så. Jaha, du var så pass. Mm, då tar vi den och de tre sista kanske i nästa. Jaså, okej. Okay. Yeah. Hej, hej! Hej!